Hej, jag heter Christian Johansson Askling. Jag är forskare i produktutveckling och programansvarig för civilingenjörsprogrammet i maskinteknik och högskoleingenjörsprogrammet i maskinteknik på BTH. Som ingenjör i maskinteknik kommer de allra flesta jobba med produktutveckling i någon form. Ofta i team med andra ingenjörer och andra kompetenser inom ett företag. Så frågan är ju då lite grann, vad är produktutveckling för någonting? Det enda vi har runt omkring oss som inte är medvetet utvecklat av människor, det är naturen. Allt annat är utvecklat på något sätt av människans hand. Produktutveckling är den medvetna processen med alla de aktiviteter man gör för att utveckla en idé till en ny produkt och att förbättra en redan befintlig produkt. Bilar, flygplan, mjölkkartonger, allting är produktutvecklat. Apropå naturens produktutveckling, evolutionen, så finns här exempel på där människan har valt att kopiera naturens produktutveckling för att snabba upp processen och få till bättre lösningar. Ett exempel på detta är när man konstruerade höghastighetståget Shinkansen. Då ville man först forma det här som en gevärskula eller en raket, eftersom det är det bästa sättet vi vet för att få ett så lågt luftmotstånd som det bara går. Vilket är väldigt viktigt att ha när man ska åka i höga hastigheter med det här tåget då. Men utvecklarna hade ett problem. När tåget åkte genom tunnlar så fick man ofta stora ljudsmällar av trycket som bildades när tåget tryckte luften framför sig genom de här tunnlarna. Så inledningsvis var det här ett väldigt knepigt problem att förstå sig på och att lösa. Men en av ingenjörerna, han var också fågelskådare och hade noterat hur fågeln kungsfiskaren kunde störtdyka ner i vattnet utan att det blev något plask. Det här plasket uppkommer av att man trycker vattnet undan framför sig då. Men den här fågeln löste det här. Han studerade då näbbens form, som det visar sig att med den formen på den här fågeln så låter den vattnet rinna förbi fågeln och den får då inte de här plasken. Han tänkte att det här kanske man skulle kunna kopiera till tågets nos, för att idén var ju att kan man då låta luften rinna förbi tåget istället för att trycka det framför sig, så borde problemet vara löst. Det här gjorde då att tåget skulle kunna gå både snabbare och mer effektivt genom att det också förbrukade de mindre elektricitet. Att medvetet skapa produkter, det har varit en egenskap som har förfinats genom människans historia. Oftast har det här skett historiskt genom en teknisk disciplin. Exempel på det här vi har sett är till exempel skiftnyckeln, förbränningsmotorn, bilen. Alla de här grejerna har ju fört mänskligheten framåt. Förmågan att utveckla nya innovativa produkter är en kritisk förmåga. Där behov, ny teknik och förväntningar förvandlas till produkter och tjänster som skapar värde för användare och samhälle. Och just produktutveckling har legat till grund för de industriella revolutioner som har skapat dagens samhälle. Så för oss är teknisk konstruktion och maskinteknik kärnan i produktutvecklingen. Och det är avgörande för dem som utvecklar produkter att man ska vara så välbildade och effektiva som möjligt för att kunna skapa önskvärda, producerbara och hållbara lösningar, vilket är ännu viktigare idag då. Så idag utvecklas då samhället väldigt snabbt. Produktutvecklingsförmågan måste ju hänga med för detta, så man kan dra nytta av de här framstegen. Både vad gäller teknik, men även då de nya utmaningar som vi förväntar oss att vi ska lösa faktiskt. Så dagens produktutvecklare och ingenjörer, de kan inte bara hålla på med en disciplin längre, utan man behöver kunna hantera flera discipliner. Man behöver kunna jobba med folk från andra discipliner. Man behöver kunna hantera komplexa frågeställningar. Då produkterna förutom att vara fysiska nu även behöver vara digitala. De kommer vara uppkopplade, de kommer vara smarta i allt högre utsträckning. Här går produktutvecklingen från att vara fokuserad på välordnade problem som man relativt enkelt kan analytiskt hantera till att de här kraven kommer vara mer av så kallade wicked problems. Det vill säga de är väldigt utmanande, de är komplexa i sin form. Exempel på dessa är vår tids samhällsutmaningar med till exempel globalisering, vi börjar se mer och mer digitalisering. Vi ser klimatförändringar som ställer stora krav på att ingenjören och produkten som ingenjören utvecklar utvecklas för att motsvara de här förväntningarna från samhället. Med ökad komplexitet är det viktigt att kunna jobba tidigt med digitala modeller
det vill säga modeller i datorn där man kan representera den tänkta produkten virtuellt och man kan då räkna på den, man kan simulera och testa den. Och det här gör man ju långt innan då produkten är producerad. Genom att kunna simulera, göra beräkningar, göra analyser så kan man testa olika förslag på produkten för att kunna veta vilken av dessa förslag eller vilken av dessa koncept som det heter är den bästa att producera. Det kan handla om att simulera och beräkna om den kommer hålla strukturellt. Det kan handla om vilken som är billigast att tillverka eller vilken produktidé som man bedömer kommer funka bäst på marknaden eller ge kunden mest värde eller nöje. Vi arbetar med våra ingenjörsstudenter väldigt tillämpat ofta tillsammans med företag för att balansera den effektivitet som de kanske redan idag jobbar med att även kunna hjälpa dem ta fram nya innovativa lösningar. Studenten får här dels en ovärderlig kunskap om hur innovation går till och hjälpa företagen med innovation men även förstå hur går produktutveckling till i verkligheten. Det är med utgångspunkt i det här som vi på BTH har valt att satsa på en modellbaserad, värdedriven design och hållbar produktutveckling och även då simuleringsdriven design i en integrerad miljö. Och det här är för att vi vill åstadkomma nya, innovativa och hållbara lösningar för framtidens samhälle. Så med andra ord så kommer framtidens maskiningenjörer vara ovärderliga att ta sig an framtidens utmaningar eftersom den moderna ingenjören lär sig jobba med miljövänliga alternativ och att ha en förståelse för miljöaspekter i framtagning av produkter, produktion genom dess livscykel. Och till exempel då så kommer man behövas i till exempel fordonsindustrins omställning från en fossildrift till en fossilfri eldrift. Och då behöver man ju kompetenser inom konstruktion men även då med en tydlig träning inom hållbar utveckling.